Kunde varit bättre. Får jag skjuta bort dig? Kom igen Jenny! Ja, det är ingen med nu då? Ja. Ja. Oj. Det var inte så långt men... Ja. Snyggt. Sådär. Ja. Det är så ni rullar. Ja. Marcus? Är det min tur? Jajamän. Kör igenom den nu då eller? Ska vi träffa här lite? Ja? Kom här gumman. Lite åt sidan. Så. Tror du vi träffar här? Det här med arkitekt. De precis pluggar färdigt. Vadå, om man precis pluggat färdigt, vad gör han här då? Ja, vad gör han här? Fail att plugga i Stockholm i 5 år för att sen komma tillbaka hit och jobba på Bollebygds bowling och bar. Men det är kanske just det att han har varit i Stockholm i 5 år. Ja, men vadå? Lite miljöombyte kanske. Han kommer ju härifrån. Ja, men alltså, vem vill tillbaka hit? Inga bilder på deras ansikten den här gången heller. Nej, men början på filmen var intressant. Mannen hon låg med. Var hon prostituerad? Nej, det vet man väl aldrig om det. Ja, vi får be tekniska få fram en skarp bild på honom. Det skulle ju kunna vara en annan hemlös också. Ja, jag har fan ingen aning. Hon är precis somnat. Tack, vad gulligt. Ha, it's a boy. Man kan ju byta om man vill ha lite variation en gång. Ska jag hjälpa till med något? Nej, jag tänkte gå upp och lägga henne nu så kommer jag ner och fortsätter med maten snart. Vad är det du jobbar som nu igen? Vad jag jobbar som? Mm. Jag jobbar som arbetsledare. Mm. Jag håller intervjuer och sådana grejer. Okej. Men så att du, Marcus, skulle vi kunna vara din chef då? Min chef? Ja. Nej. Nej, riktigt så funkar det inte va? Eller? Men om han skulle jobba på ert jobb, då skulle han ju kunna vara på kontoret och... Alltså det finns väl ingenjörer som jobbar där, som du gör ritningar och sådana grejer? Ja, men lyssna på mig. Alltså du behöver lite mer hår på nacken då. Men du blir rätt ingenjör på, är det 2 år? Nej. Eller? Okej. Hem. Kom.